Klart. Ett. Två. Kör. Och vi är iväg. Snabbast från start. Nummer 6, Vikings Preacher. Har det regeln nummer 1, Wild Intention Nose. Sen ser vi 4, Speedy Tilly på utsidan där. Nummer 5, Gizmo the Fellow, väljer bakom 2, Gullabo Deck Bling. 8, Imagine Book och 3, Sisu. Avslutar ju 9, Global Unspoked. Sex, Vikings Preacher. Med Kevin Oskarsson i sulken har Wild Intention Nose och Bo Örberg där bakom. Tredje innanet är det för 4, Speedy Tilly, Robert Berry som först är stjärnas morgism och det fel över henne i Atlärsen. 500 meter på 1.17,0. 3140 meter är distansen i detta lopp. Som först är stjärnas spår ser vi morgism och det fel över. Andra utvändigt för 3, Sisu. Femte invändigt, 8, Imagine Boko. Där bakom 9, Global Unspoked. Fjärde invändigt för 2, Gullabo Deck Bling. Inga rörelser i fältet när vi strax passerar 1000 meter och har 2 varv kvar till mål. Ledare gör alltså 6, Vikings Preacher och Kevin Oskarsson. Vikings Preacher som jagar karriärens 11:e seger, den 39:e starten. Han öppnar första varvet på en 17,8. Då är det 8 Imagine Boko som attackerar via tredje spår. Tredje utvändigt för 9 Global Unspoked. Arbetar sig sakta fram som första stjärna spår gör 8 Imagine Boko. Ger då andra utvändigt till 5 Gizmo the Fellow. Tredje utvändigt till nummer 3 Sisu. Tredje invändigt 4 Speedy Tilly, fjärde invändigt 2, Gullabo Deck Bling. 1500 meter, 1.17,4. Halva distansen kvar, 1500 meter kvar till mål. Är det för 6 Vikings Preacher med 8 Imagine Boko på utsidan. Wild Intention Ås i rygg på ledaren, tredje invändigt, en laddad nummer 4, Speedy Tilly. Andra ut för 5, Gizmo the Fellow. Tredje utvändigt 3, Sisu. Fjärde invändigt 2, Gullabo Deck Bling. Där bakom avslutar 9, Global Unspoked. Sex, Vikings Preacher. Passerar 2000 meter på en 16,9. Imagine Boko finns på utsidan. Wild Intention Ås i rygg på ledan, Gizmo the Fellow i andra ut, tredje ut Sisu, fjärde ut 9, Global Unspoked. Tredje invändigt 4, Speedy Tilly där bakom, Gullabo Deck Bling. Där har ni positionerna med 800 meter kvar till mål. Ledare gör nummer 6, Vikings Preacher och Kevin Oskarsson. Imagine Boko finns som första häst i andra spår. Tredje invändigt för 4, Speedy Tilly som letar lucka. Ett Wild Intention Ås finns i rygg på ledaren när vi har de 550 meter kvar till mål. I ledningen nummer 6, Vikings Preacher. Luckan nu finns för nummer 4, Speedy Tilly. Då försöker Kevin Oskarsson rycka undan med nummer 6, Vikings Preacher. Framinvändigt nummer 2, Gullabo Deck Bling. I tredje spår 4, Speedy Tilly. 6 Vikings Preacher, 2 Gullabo Deck Bling har tagit upp jakten med 150 meter kvar till mål. Ledare gör 6 Vikings Preacher, 2 Gullabo Deck Bling kommer med en allvarlig fråga sista biten. 6 eller 2, 2 eller 6, det är nummer 6, Vikings Preacher och Kevin Oskarsson.
Resultat lopp 9. Även om man vann nummer 6, Vikings Preacher och Kevin Oskarsson. 2 i mål nummer 2, Gulla Bodäckling, Anton Knudsson. 3 i mål nummer 9, Global Unspoke, till Oskar Svanberg. 6, 2, 9. 6 Vikings Preacher är uppfödd av Gunnar och Tony Lökqvist. TL Trav och Konsult AB Bildal är det som äger. Stefan Granlund tränar hästen och Kevin Oskarsson körde den till karriärens 11:e seger.